Mermaid. Ja, jag gav mig. Han gav mig mobil. Och han är den enda som inte gillar mig massage. Och alla andra gillar mig massage. Så, det här är Stella. Jag kommer till Stella. Gör det på mig. Okej, vänta. Man kan inte byta. Vad är det här? Vad gör du?